5 år är 5 år och lång tid, även i en serie. Kanske speciellt så när tv-tittarna inte får reda på vad som har hänt mellan avsnitten, som i Vår tid är nu, säsong 2 åtminstone exempelvis att det var just 5 mellan första och andra säsongen, samt att det även finns ett tidshopp mellan avsnitt 7 och 8 som är på cirka 5 år. Jag gillar det berättartekniska greppet, som skapar möjlighet att själv fylla i vad som har hänt, hur det kan ha gått och framförallt försöka föreställa sig hur rollfigurerna har agerat och tänkt för att hamna där de befinner sig när 5 har gått, som Gustav Lövander, mellan avsnitt 7 och avsnitt 8 i Vår tid är nu, händer något specifikt som får honom om att ändra sitt beteende och även om det självklart är hemskt att tänka på, den han faktiskt är längst inne, detta och lite annat, snackar jag om Mattias Nordqvist om under bilden. Han spelar som bekant Gustav Lövander i Vår tid är nu, och har du inte sett avsnitt 8 Anna Zachrisson regisserade efter ett manus av Malin Nevander i seriens andra säsong. Sluta läs här, se avsnittet. Kom tillbaka, yes, det som jag tror och så som jag har tänkt det, är att det har gått 3 år när Gustav har försökt hålla sig på banan, vilket inte har fungerat för honom. Så då har han gått till Gud istället, i början var det lite chockartat, men det var så mycket mer i de första versionerna som jag läste, då var han ännu mer frälst, om man kan säga så. Det försökte vi tona ner lite så att det inte skulle bli för mycket, för man vill ju tro på att Gustav blivit frälst. Jag har ganska många vänner som är nyktra alkoholister och några av dem har blivit religiösa när det blivit nyktra, så det är en ganska naturlig väg för många som vill ta sig ur ett missbruk. I avsnittet pratas det om att alla inte tycker det är så lämpligt, men han själv ser att han med den erfarenhet han har, det missbruk han har tagit sig ur och där han är nu som människa, det här som möjlighet att hjälpa människor som är i samma situation. Fast det går väl så där. Det känns som att Gustav inte riktigt vet var han ska ta vägen. Han är vilsen oavsett var han är, men Djurgårdskällaren är ändå en fast punkt. Han ser nog inte det som något konstigt, även om tvivlar på om det är rätt och riktigt. Han är inte delägare längre, så det gör också att han hamnar i läge där han inte har så mycket att säga till om. Han vet sin plats i det. Fast det händer lite saker framöver som påverkar det, utan att avslöja för mycket så kan man säga att han är långt från att ha kommit hem, nej, så kan också säga.